Jag gillar färg. Jag gillar struktur. Och jag gillar bilder. Men det är inte helt lätt att designa sidor i Canvas. Och lite extra knepigt blir det eftersom jag vill att sidorna ska fungera såväl i mobilen som för studenter som har behov av hjälpmedel. Min räddare i nöden heter Birger. Birger har gjort en hel rad designobjekt för Canvas som är enkla att använda. Och jag ska visa hur du kan göra. Vi börjar med en enkel textruta. Jag gillar denna. Jag vill visserligen inte ha den här bilden, men den kommer jag kunna ta bort. Första steget är att välja färg, och det gör du i färgväljaren. Jag vill ha en rosa. Och här är det smart att hålla sig till antingen väldigt ljusa färger eller väldigt mörka för att det ska bli en bra kontrast mellan text och bakgrund. Jag väljer den här mörkt lila rosa. Så klickar jag att jag vill ha den. Och som du såg då så bytte texten automatiskt till vit text. Och så väljer jag att kopiera objektkoden. Okej, nu är den kopierad till datorns minne. Nu är det dags att växla över till Canvas och redigera sidan där jag vill ha det här designobjektet. Jag har inte tänkt göra så där helgalet med jättemånga färger, men jag har information här längst ner på sidan som jag väldigt gärna vill lyfta fram genom att lägga det i en textruta. När du jobbar med designobjekt så är det alltid smart att ha några extra blankrader, både före och efter rutan. Och blir det för många tomma rader så kan du enkelt ta bort dem senare. Nu står markören här med en tom rad före, en tom rad efter. Och det enda jag då behöver göra är att gå upp till infoga och välja att jag vill bädda in. Och så klistrar jag in den koden jag nyss kopierade och klickar för att lägga in den. Tada! Och nu när jag har en textruta så är det bara att radera det som jag inte vill ha i rubriken och skriva in den rubrik som jag egentligen vill ha. Och sen klippa ut och klistra in den text som ska vara i rutan och spara. Och detta är hela grundprincipen. Jag ska visa ett par exempel till, men om du är mera sugen på att testa på egen hand än att lyssna på mig när jag pladdrar så kan du stänga av filmen nu. Är du kvar? Okej, då ska jag visa två objekt till. Först kolumner. Detta är en av mina favoriter, men den kan vara lite smålurig. Kopiera koden är lätt, bara att klicka på knappen. Och här finns heller inga inställningar att göra, så det är bara att kopiera. Och precis som tidigare så ser jag till att ha några tomma rader och så väljer jag infoga, bädda in och klistrar in koden. Och det är nu det blir lite lurigt. För i redigeringsläget visas inte kolumnerna. Det blir bara textstycken under varandra. Så här gäller det att ha is i magen. Redigera texten varsamt, klistra in text där den ska vara och klicka på spara. Och tada! Nu finns det spalter. Och det sista designobjektet jag vill visa är det här, som du till exempel kan använda för att göra en startsida med bilder. Och även här är det bara att kopiera koden utan vidare och okeja det. Här är det ännu viktigare än vanligt att lämna lite plats både före och efter och ha några tomma blankrader eller text som finns före och efter. Och sen är det precis som tidigare, välj infoga, bädda in. Och klistra in koden och klicka för att lägga in den. Och som du ser nu så fick jag bara en enda ruta. Och så funkar det här designobjektet att du behöver lägga in det så många gånger som du vill ha det på sidan. Och då ska det inte läggas in inne i den som redan är inlagd utan då gäller det att komma ner under och så välja infoga, bädda in och klistra in koden en gång till. Och så fortsätt på det sättet tills du har så många rutor som du vill ha. Om bilden redan finns inlagd i kursen så är det väldigt lätt att lägga till den. I så fall så klickar du på markeringsrutan för bildplats. Och så väljer du infoga, bild och kursbilder. Och klickar på bilden som ska in. Så byts den omedelbart ut. Och sen kan det också vara en väldigt bra idé att klicka på bilden och välja bildalternativ och skriva en bra text. Om bilden inte finns i kursen så går det bra ändå. Klicka på bildplatsen och tryck för att radera på ditt tangentbord.
Då står markören på exakt rätt plats för bilden. Och sen väljer du infoga, bild och ladda upp bild. Och så kan du klicka för att ladda upp den eller bara dra in den. Och skriva alternativtexten. Så hamnar den på rätt plats. Och så slutligen länkarna. Om det ska vara en länk till en extern sida så är det enklast att klicka på länken och välja länkalternativ. Och då kommer det upp en sidomeny där du kan ändra både texten och själva länken på ett bräde. Nu är det så att jag ska ha länkar inom kursen och då tycker jag det är smidigare att välja att jag vill ta bort länken. Och sen så skriver jag den text jag vill ha. Och med texten markerad väljer jag infoga, länk, kurslänk. Och det är en sida jag vill länka till så jag fäller ner här och markerar den sida som det ska vara länk till. Och sen gör jag ju likadant med den andra länken också. Men nu har du lyssnat tillräckligt länge på mig och jag hoppas att du har blivit riktigt, riktigt sugen på att använda designobjekten för Canvas.